Uppgift nummer 25 i slutet av 1700-talet användes en annorlunda tidsindelning i Frankrike. Fransk klocka heter den. Som ni ser här, fransk klocka och vanlig klocka som vi har. Dygnet delades in i 10 timmar. Varje timme hade 100 minuter. Varje minut delades in i 10 sekunder. Så, digital form nu då, som ni ser här. Så när det är 02:50 visar ju 0,66. Okej, vilken tid visar den vanliga klockan då den franska klockan visar 05:00? Ja, det här är ju proportioner. Jag kan tänka mig att jag ska använda den. Så till exempel 10 timmar av den franska motsvarar ju 24 timmar av det vanliga. Och då om jag har en timme på den franska och så dividerar jag båda med 10 så har jag 2,4 timmar i den vanliga. Så om den visar 5, alltså 5 timmar i den franska, det måste vara 2,4 timmar multiplicerat med 5, därför vi har ju multiplicerat den med 5 i den vanliga. Så den skulle visa, vad blir det? 12. 10 plus 2. 0,4 gånger 5 är 2. Så 5 gånger 2 är 10. 12 timmar. Alltså, den skulle visa 12:00 till den vanliga. Ska vi titta på B? Finns det B? Där nu då. Vilken tid, här är det B-frågan, vilken tid visar den franska klockan och den vanliga klockan visar 15:00? Motivera ditt svar. Så vi gör exakt samma som vi gjorde med A. 2 timmar med det franska, 10 timmar, motsvarar 24 timmar med det vanliga. Men den här gången vi gör tvärtom. Så en timme med det vanliga är 10:24 timmar av den franska. Okej. Förenklar vi den här med 2 så har vi 5/12. Så. I den franska. Så om den visar den vanliga 15. Alltså 15:00 visar den ju vanliga. Och det måste vara 5/12 multiplicerat med 15. H i den, nej. H i den franska. Så om jag har 5 multiplicerar med 15, dividerar med 12. Jag tar med 3. 3 så får jag 5 multiplicerar med 5. Fjärdedelar. Så har vi 25 fjärdedelar. 6 och 1 fjärdedel. Vad blir det? Jo. 24 är 6. Ja, 24, eller 6 i digital form då. 6:25. Den skulle visa 6:25 i det vanliga.